omkring. Det dröjer säkert ännu en stund innan sömnen kommer med John Blom. Han vill visa oss någonting. Sedan när sagan tagit slut, så lovar vi att sova så sött. Efter dagen är man ganska trött, men först har John Blom med oss slagit sju. Vi träffas säkert åter en dag, då roar vi oss åter.